Nu kan jag ha varit igenom dagen. Kommer du att känna igen när det kommer till våra bunkerslag, men med ett par stycken förändringar eftersom vi faktiskt står i ett helt annat underlag än våra andra slag. Här behöver jag ju ta hänsyn till sanden och att jag kommer ha med sanden att göra, hur det kommer påverka min klubba, min boll, vad den bollen faktiskt gör när jag sen slår upp bollen på green och så vidare. Och därför kommer det vara ett annat slag. På sätt och vis är bunkerslag för mig lite lika annorlunda slag som puttning är ifrån våra fulla slag, eller våran driver är ifrån våra järnslag och så vidare. Och det kräver sin annorlunda teknik på sätt och vis, men det finns ju också väldiga likheter. Så vi kommer titta närmare idag på de absolut mest grundläggande delarna, vilket är vårt grepp. Vilket på andra sidan är detsamma som i alla andra slag, men det har också vår uppställning, vår bollplacering, kroppsplacering, lite sådana här saker som helt enkelt sätter mig i en situation för att sedan lyckas med mitt bunkerslag. Vad är det jag vill uppnå med ett bunkerslag då? Vad är det som skiljer sig med ett bunkerslag mot alla andra slag där ute? Som på en drive vill jag träffa bollen på vägen upp. I ett bunkerslag då vill jag träffa sanden först, ta med mig sand och boll fram igenom, så vi också tar med mig bollen upp på green eller upp mot mitt mål, vad det nu må vara för någonting. Det innebär ju att eftersom bollen ligger i sand så räknar jag med att jag kommer vara tvungen att duffa lite grann, som jag säger, alltså träffa sanden först för att sen ta med mig sanden och bollen ut, upp och på så vis slå slaget. Det här är egentligen det enda slaget utifrån några riktiga special närspelslag där jag faktiskt avsiktligt vill slå ner klubban i marken innan bollen och på så vis ta med mig alltihop ur. Och det blir också den delen som kanske är den mest obekväma för många av oss. Alltså att ha ett tydligt mål, okej, klubban ska ner i marken, kommer inte undan annars. Vill jag ha ett bra stabiliserade bunkerslag, men då kräver det att jag har kontroll på vart min klubba tar i marken någonstans. Så allting jag sen gör kommer handla om att kontrollera vart min klubba tar i marken, att den tar i marken på där jag vill. Men också att den tar i marken lagom långt ifrån bollen och på så vis också ge mig möjligheterna för att slå ett bra slag. Börjar vi från början. Greppet som sagt är detsamma som i alla andra slag. Tittar vi på uppställningen kommer du se att jag föredrar en ganska bred uppställning i mina bunkerslag. Jag kommer stå bredare här till exempel om jag gör när jag slår min driver. En personlig preferens, men som jag har hjälpt väldigt många golfare. För det hjälper oss att verkligen stabilisera min underkropp, vilket ofta är en positiv grej när jag står i ett så pass mjukt underlag som sanden är. Och när jag är så beroende av vart någonstans min klubba tar i marken. Så jag börjar med en bred uppställning. Precis som i tidigare närspelsvideo så kommer du känna igen att jag vinklar ut den främre foten. Inget måste, men det hjälper mig. Däremot kommer jag absolut rekommendera att vi lägger mycket vikt i det främre benet. Här kanske ännu lite mer, för mig är det ungefär 75% på vänster ben just nu, för att hjälpa till och kontrollera var klubban tar i marken någonstans. Och på så vis se till att hjälpa mig att slå de här bunkerslagen så bra som bara möjligt. Jag kommer naturligtvis också böja mig fram för att komma ner mer åt bollen där nere. Och vad jag också vill ha en liten känsla av är faktiskt att jag släpper ner händerna lite grann. Så jag håller dem lite lägre än vad jag hade gjort om jag till exempel slår ett vanligt bunkerslag. Eller snarare ett vanligt golfslag där händerna kommer upp lite grann. Här jag nästan vill hjälpa till att hålla ner händerna för att helt enkelt hjälpa mig återigen. Kom åt sanden, kom åt backen där nere och på så vis slå ett bättre slag. Med andra ord skulle vi kunna beskriva att jag är nästan lite mer sittande, lite mer ihopsjunker, nedsjunker mot marken för att verkligen hjälpa till och återigen att kontrollera vart klubban tar i marken någonstans. När det kommer till bollplacering kommer jag tillsammans med att jag flyttar vikten framåt också flytta bollplaceringen framåt. Det jag menar med det är ju fram emot min vänstra fot för att hjälpa till att min klubba fortfarande kan skära igenom sanden under bollen utan att behöva hugga allt för aggressivt rakt ner. Alltså jag vill inte gräva i för mycket sand så det blir djupt och obekvämt, utan jag vill ändå att klubban använder bouncen, alltså sulan på klubban, för att glida igenom sanden och få den där interaktionen mellan sand och klubba så stabil som bara möjligt. Så lite mer sittande än vanligt, ner med händerna lite grann, bollen lite längre fram. Härifrån försöker jag bibehålla vikten på det främre benet samtidigt som jag genomför slaget som för att, med tanke på hur stor rörelsen kommer vara, eller snarare för hur kort slaget kommer vara, kommer rörelsen vara relativt stor. Men det är just vad jag behöver i ett läge där jag kommer veta om klubban tar i sanden, sanden hugger emot klubban. Då behöver jag ändå nog med kraft för att skicka där både bollen och sanden ut i bunkern. Så vi ser hur det ser ut. Sätter oss ner lite grann, ner med händerna, bollen fram. Bibehåller ju vikten på det främre benet. Ett bra slag. Så
När jag väl har hittat min uppställning blir det ofta mer fokus på att hålla vikten kvar på det främre benet för att hjälpa till att stabilisera vart jag träffar i sanden någonstans. Precis som andra närspelslag, om jag blir för mycket förflyttad i sidled, då kommer det vara svårt för mig att hitta tillbaka till den här punkten. Jag får ofta den här mixen på några riktigt bra bunkerslag, några när jag toppar lite grann, några när jag kanske duffar lite grann. Och för att lösa det, då vill jag bibehålla vikten på det främre benet. Som du ser, jag sätter mig verkligen ner, lutar fram på det främre, bibehåller mig där under hela slaget. Och verkligen ser till att hjälpa till att komma ner i sanden därifrån. Det som också blir så viktigt i grundutförandet här, eftersom jag kommer ha sand som hugger emot klubban, är att jag verkligen fullföljer det här slaget. Och som du ser på mig, även om jag fortfarande bibehåller en hel del vikt i det främre benet, så är fortfarande höften med igenom, överkroppen med igenom och klubban med igenom. Alltså jag hugger inte och låter klubban stanna där nere, utan jag vill verkligen se till att klubban fortsätter hela vägen fram, att kroppen är med och driver. På så vis ger det mig lite av en buffertzon där jag kan duffa lite grann, eller toppa, inte kanske toppa lite grann, men jag kan duffa lite grann. Lite mer, lite mindre sand än planerat. Och ändå få upp bollen och klara den här hästen nivå nummer 1 och nivå nummer 2. Som en bra första start i allt det här. Håller jag gärna emot i kroppen lite grann, eller använder mycket armar och händer och väldigt lite kropp, då blir det svårt att få en konsekvent resultat i bunker, och på så vis kommer det också, det blir svårt att få något vidare självförtroende här i. Så när jag har hittat min mer satta position, fram med vikten, fram med bollplaceringen. Jag försöker hålla klubbhuvudet, eller förlåt, klubbskaftet ungefär rakt upp i magen för att se till att sulan på klubban får jobba lite grann. Då är det viktigt att jag vågar genomföra slaget, och det är en stor del av bunkerslaget. Även om jag inte ska så långt, hade det här legat på gräs till exempel, ja, då hade jag troligtvis haft en väldigt mycket mindre rörelse härifrån. Men eftersom sanden finns där jag räknar med att hugga i sanden, då behöver jag den här stabiliteten som den här uppställningen ger. Och härifrån handlar det mer om att våga genomföra slaget. Gör jag det, då kan jag ofta ha mycket att hämta i bunkern. Jag upplever många gånger, precis som du har märkt i de tidigare närspelslagen, att kan jag ha bra grunder, ha koll på min uppställning, min bollplacering och vad det är jag vill genomföra i själva slaget, då har jag också oftast en jättebra förutsättning att lyckas okej med slaget, eller kanske till och med riktigt, riktigt bra. Men är det till exempel så att jag är osäker med grunderna, jag inte riktigt vet hur jag vill slå slaget eller vad det nu är jag ute efter, då blir det svårt att genomföra ett bra närspelslag. Och kanske är det här det absolut mest känsliga av alla slag när det kommer till just den här delen. Jag måste hålla koll på läget när det kommer till hur jag ska stå, hur jag ska ha viktfördelningen, hur jag genomför, för att på så vis ge mig de bästa förutsättningarna och lyckas i bunkern varje gång. Jag hoppas att du tycker om det jag gör här på mspgolf.se, och jag hör jättegärna vad du tycker. Lämna en kommentar här under, eller varför inte komma in på några av mina sociala medier och berätta vad just du tycker. Tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.